2313 äh, för matte 2b och är 2b är vux och är 2a är 2413 eh, Beräkna funktionens nollställe. När ni får så här fråga, nollställe, det betyder bara så här att ni har y är lika med noll hela tiden. så. Alltså den i är lika med noll, den är i är lika med noll. Så när ni ska börja lösa den så ni måste se till att y är lika med 0. 0 är lika med x upphöjt till 2. Minus 9. Då har man, kan man räkna 0 ställe. Så plus 9 där. Plus 9 där. Då ser ni att det här är enkla undergrads-ekvation. x upphöjt till 2 är lika med 9. Då har man roten ur till båda. Lite längre kanske. Så tar de varandra där och även 9 har 3 upphöjt till 2 så tar de varandra också så har vi två rötter, positiv och negativ 3. Så skriver man så här X sub är lika med 3 och x 2 är lika med negativ 3. Jag ska visa sen med, med grafen jag men jag löser den här först så att ni förstår. Och Det här också är också lika med noll. 0. Noll 0 är lika med x upphöjt till två minus 8 x plus tolv. Och ser ni att det här kan man lösa genom att använda pk som ni har här. Så Det är redan x upphöjt till två. Det finns ingen negativ, ingen mer än 2. Mer än ett menade jag. Så kan man använda den här. Titta på den. i innan ni går till innan pausa och titta och sen eh, lösa. Okay. Då sätter jag in dem nu då. Det betyder så här x är lika med negativ och negativ p, uh, jag skriva p här, är lika med negativ åtta och sen q är lika med tolv. Så har jag negativ p som är, är, så här är, jag p som är negativ åtta dividerat med två plus Minus. Ruta ner. Här har jag negativ 8. Dividerat med 2. Och upphett till 2. Minus 12. Okej. Okay. Enligt pk-formeln. Så x är lika med. Det är negativ och negativ. Det är positiv 4 plus minus. Och det här är negativ 4. Och 2 blir positiv 16. Minus 12. Så har vi 4 positiv, negativ. Eller plus minus. Om det är 4. Det är för stor. Det är, inte så, det är inte så fint heller att det är för stor. Så har vi x1 och xn då är lika med 4 plus minus 2. Här har vi x1 här nu som är 6 och 2 som är 2. 4 minus 2 är 2. Ska vi kolla på vår, eh, vad heter det? vår då och kolla om det stämmer. Vi brukar visa grafen på det sättet så att ni ser om ni har gjort rätt eller fel. som vi skriver y är lika med eh, till 2 minus nio är lika med och sen dra. Så har ni där nu då. Och sen för att titta om ni har gjort rätt så tar ni G-sold som är eh, F-5 så får ni rot ställe hela tiden heter rot på den här miniräknaren som är F Casio fx9750. Ser ni det första negativ tre och den andra Positiv 3. Och Om ni märker det, är i är lika med 0 hela tiden. Går jag tillbaka, i är lika med 0 fortfarande. Då heter den root. på engelska eller 0 nollställe på svenska eh, för den här funktionen. Ska vi gå tillbaka nu då? Exit. Så har vi x upphöjt till 2 minus 8x plus 12. Det är fortfarande positivt så vi har uh, en glad graf. Så har vi där. Ser ni att vi har g -solv f 5 och så kommer den rot som är f1. Det första är 2, det har vi där. Och i är 0. Det är därför att det är nollställigheter. Den andra är x är lika med Six.